tror jag. Alltså jag var inte ens där. Jag hörde ju folk som snackade om det. Nej, men fan, ska du hålla på sådär? Vadå jag håller Jag på? går hem. Jag går Ja, hem. jag går. Jag går dit och så du går dit då. Nej. Ja. Jag går hem. Hej då. Det är Jonte då, han ska hämta en stor snöboll som jag kan kasta på. Den där är ju ashård. Vi tar den här är mycket. Kör! Hämta snöboll. Jag fick ta en annan skit. Det kanske gick extra skada. Kiss. Nu filmar vi. Okej, ställ fokus på det. Askall. Ja. Man ska se till knäna som är. Hampus! Är det kväll för hönsen? Men då kan de säga att de går lite rakt på. Nej, jag sitter bara i ett träd. Ja, just det. Filma damen, vilket ass. Du landar på äpplen. Ah!